Hej, välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agriam. Jag ska gå igenom yttervinkelsatsen. Nu pratar vi om satsen. Förut pratade vi om bevis. Och för att bevisa någonting, vi måste ha satser, eller sats, eller påstående. Men vi pratade också om definitioner. Om ni kommer ihåg det, när jag gjorde genomgång med inledning med vinklar så hade vi några definitioner. Då behöver vi inte bevisa den, men satserna måste vi bevisa. Här står det, sats, en matematisk sats är ett påstående som kan bevisas. Bevis, ett övertygande argument för att ett påstående är sant, kallas för ett bevis. Det första bevis, eller sats som vi ska gå igenom, heter yttervinkelsatsen. Enligt yttervinkelsatsen säger det så här: summan av två vinklar i en triangel är lika med yttervinkeln vid det tredje hörnet. Alltså y är lika med u plus v. De är lika med y. Hur man bevisar den då? Och då kan man använda beviset att vi har. Jag ska sudda bort den här. Vi måste först bevisa att x plus y plus v är lika med 180 grader. Där bevisar vi först. Den här, om jag tar en parallell, så. Två parallella linjer. Så att jag förlänger den här. Förlänger jag den. Y kallar jag den här till U' till exempel. Så har vi, de är lika. Varför det? De är alternatvinklar. Och x också är lika med x. De är alternatvinklar. X'. Okej, då skriver vi här. X är lika med x' och y är lika med u'. Påståendet, vad heter den? Motivationen är att de är alternativ vinklar. Enligt definitionen av alternativ vinklar. Det vill säga x' plus v plus u prim är lika med 180. Vad har vi för definitionen där? Den där är rak vinkel. Vill ni använda halvvarv det också? Okej. Okay. Rakt, inte rätt. Aj, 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 förlåt. Rak. Jag tänkte på rätt vinkel. Rak vinkel. Okej, okay. Det vill säga, har vi x, de är lika ju. X' är lika med x. Adderar med y. Adderar med v. Är lika med 180. Vilket skulle bevisas. VSB. Vi ska använda den här nu då. Den här beviset. Med det påstående att med yttervinkelsatserna nu då. Så har vi x plus y plus v är lika med 180. Så skriver jag här. Vinkelsumma i en triangel. I en triangel. Det är mycket att skriva triangel. Samtidigt
y plus v är också 180. Varför det? Den är nästan 1800 där. Det ska vara där uppe. Rak vinkel. Därför att de är sidovinklar. Okej? När man är klar med den så kan man bara sätta in dem tillsammans. Så har vi y plus v som är lika med 180. X plus y plus v. De är lika. 180. Det är substitutionsmetoden har jag använt. Det vill säga om jag subtraherar båda med minus v, båda led. Den här är 0. Den där också 0. Så y är lika med y plus v. Vilket skulle bevisas. Så där är bevis med yttervinkelsatsen. Att den här och den där, summan av dem är lika med den där. Ska vi ta några exempel? Vi ska ta ett exempel bara. Den säger så här. I figuren är lika långa sidor markerade på samma sätt. Det vill säga den här och den där. De är lika långa. Så den är likben. Hur stora är vinklarna? X, Y, Z och Y. Okej, X först. X är lika med 32 grader. Varför det? Basvinklar av en likben triangel är lika stora. Och det vill säga y nu är x plus 32 som är, om x är 32 så har vi 64 grader. Vad ska vi ha för motivation? Därför att vi kan använda yttervinkelsatsen. Ni kan använda den nu, därför vi har bevisat den, att det är sant. Och naturligtvis, vi har den här och den där är likadana. Så har vi y är lika med z som är 64 grader. Varför det? Därför att basvinklar klar av en likben triangel är lika stora. Det är jätteviktigt att ni måste skriva all motivation, särskilt du som vill ha C eller högre i betyg eller i ditt omdöme sen. Då har vi nu, y är det sista, så har vi y är lika med 180, nej, förlåt. Jag vill inte göra det direkt. Skriver här kanske uppe. Y plus z plus y är lika med 180. Men skriver jag här. Y är lika med z som är lika med y, inte y. Y som är 64. Så har vi 64. Adderar med 64. Ni måste berätta varför. Vi har berättat redan varför. Likvänt, det har vi berättat här. Därmed y är lika med 180 grader. Så har vi 128 grader plus y är lika med 180 grader. Så det här har vi båda led med 128. 128. Så har vi, den här är 0. Så har vi y är lika med
Vad blir det? 2. Sen är det 7, 52 grader.